Mikael Fredriksson, årets förebild under Parasportgalan 2019. Hur känns det? Det känns hedrande, gör det. Mm. Otroligt hedrande, måste jag säga. Det är ett väldigt ärofyllt pris. Känns det så också? Ja, men det gör det. Redan när jag fick nomineringen som årets förebild så blev jag alldeles varm i hela kroppen. Mm. Och kände att det var stort och jag tycker att det är viktigt. Mm. Mm. Hur skulle du säga att en bra förebild ska vara? Jag tror att det är bra att vara ödmjuk, liksom brinna, ha en passion för det man håller på med, och sen gör det nog ingenting om man är lite galen också. Det underlättar nog. Är du galen? Ja, jag tror nog det. Vad har förebilder betytt för dig genom åren, har du sagt? Det har ju betytt allt. Det är därför som liksom jag är här idag. Mm. Och varför tror du att du har blivit utsedd då till årets förebild? Men jag försöker inkludera. Vi har liksom Nicky som är ny. Jag har försökt att inkludera henne i laget och sådär. Jag har verkligen försökt att se alla individer i laget. Det är liksom simmarlandslaget, det är min andra galna familj. Så är det bara. Mycket galenskap runt omkring dig, känns det som. Men du har ju lagt nu då simglasögonen, om man så kan säga det, på bassängkanten och kör tränarrollen istället. Hur kom det sig att du tog det beslutet? Kroppen började säga ifrån. Jag gjorde en magnetröntgen på min rygg i mars förra året och konstaterade att jag hade trasiga diskar i ryggen och sådär. Jag tänkte att kroppen skulle hålla även efter simkarriären. Ja, nu gör den det då alltså, men tränare, hur är det att sysselsätta sig med, så att säga? Det är en helt ny roll för mig. I alla fall i den rollen jag har nu som ansvarig, allt ifrån simskola till några som tränar lite mer. Vad tycker du parasporten i Sverige ska göra för att kunna lyfta fram fler förebilder? Dels den här galan är väl fantastiskt. Sen försvinner vi lite på, om man får säga, än så länge den stora galan. Så mer uppmärksamhet där, kanske återinföra årets parasportare. Återigen, stort grattis, Mikael Fredriksson. Tack så jättemycket.